Kan du höra mig? Aurora här. Jag kan tala många språk. Hi, my name is Karsten. What the hell are you staring at? Karsten, nu må du ikke tale så uhøfligt. What the hell is wrong with you, Aurora, you sick bitch? Du, Karsten, kan jeg ikke lide, hvordan du taler til Aurora. Karsten har bara en dålig dag. Det är säkert bättre imorgon. Okay, vi forstår det hele. Måske han er venligere på det sprog i morgen. I'm going to the dentist tomorrow. I just cannot wait to sit in a dentist chair. Why? Jag måste också se din tandläkare imorgon. Jag hoppas att jag får sitta i tandläkarstolen. Jeg ønsker også at deltage. Tanken om lugten af tandlægekontor tænder mig så. Jeg var så god til tandlægen, at jeg fik armbånd. Hurra! Vi köper tandläkarstolen. Hur bra? Fick Pluto också? Min mamma sitter i tandläkarstolen tänkande. Jag är lite orolig. Jag har inte fått mat på flera dagar. Mamma tycker bara av dentala problem. Vad ska jag göra? Vibeke är också orolig. Karsten säger att han inte bryr sig. I don't give a shit. I have not had food for hundreds of years anyway. Jeg føler mig meget sulten. Jeg vil ikke være så Karsten. Hvad skal vi gøre? What the fuck? You are rude. I follow fashion. Something you obviously do not know what is. Karsten, nu kan du såre mine følelser en masse. Du ved, jeg er en sårbar sjæl. Mamma säger att vi ska börja i familjeterapi. Jag tycker att det är bra för oss. Mamma har ätit upp min choklad. Jävla slyna. Aurora, så du ikke taler. Jeg tror Karsten har dårlig indflydelse på dig. Jag blir så påverkad av Karsten. Han har mycket dåligt inflytande på mig. What the hell? Vibe thinks she's so damn much better than others. She deserves to be bullied. Jeg kan ikke hjælpe det, hvis jeg ser sød og uskyldig. Jeg er sårbar og et let mål for folk som dig. Vibeka, can't you see that I use you as a trash can? I need vulnerable people like you to cope with my problems. Jag tror Karsten har god insikt i sina problem. Och jag är bara lätt påverkade. Nu behöver vi bara en psykolog som kan hjälpa oss att klara av alltihop. Mamma sa att vi skulle börja i familjeterapi. Titta bara på Karsten. Är han så skadad i huvudet att han knivhögg kroppen bort? Terapeut Sverre i Oslo. Jag hoppas att han kommer hem snart. Tiden är knapp. Jeg gleder meg til å samarbeide med dere. Aurora, virker det endnu bedre, hvis du sluger det ned med tabletter, så som Karsten anbefalede. Jeg tror ikke det var dette moren deres mente da hun kalte meg inn som deres familieterapeut. Her har dere litt kamillediet, et jordbær og en gulrot. Det vil nok gjøre susen og dere vil sprudle av livslyst og lykke. Jeg vet faktisk at det er vanskelig, jeg har selv vært narkoman. Nå foretrekker jeg gulrøtter og en tur i skog og mark. Jeg vil gledelig lære dere om dette. Jag blir så påverkad av Karsten. Jag tror Vibeke också påverkas. Från att läsa kyrkporten och att vara nykterist, att rekommendera mig att ta tabletterna med öl.
Sverre, hjelp oss. Snälla. Så bra dere. Første skritt i riktig retning er å erkjenne at dere trenger hjelp. Jeg tror dere har fortrengt mye følelser over lang tid. Sånn som deg, Karsten. I vår mange 100 år har du egentlig fortrengt alle dine vonde opplevelser. Sverre, did you hear that I told you to shut up? Før jeg var den slags sød Vibeke. Nu Karsten påvirket os til at drikke alkohol og spise piller, og jeg har startet med bandeord. Hvad sker, falske? Nej, nu går jag. Lycka till, Vibeke. Karsten kommer att förstöra det helt. Precis som han gjorde med mig. Ja. Adjö evigt. Mon nom est Yvette, je suis amère et lacide parce que ma vie précédente était comme l'enfer, merde. Hvor drar Aurora? Kommer hun noen gang tilbake? Får Vibeke og Karsten hjelp? Hvem er rivet? Følg med i neste episode.